Lightroom handledning nummer 77. Vi hoppar rakt in i Lightroom. Idag ska vi titta på samlingar här borta där jag cirkulerar. Man kan lägga till och dra ifrån samlingar, och det är för man kanske vill samla ihop något speciellt för att jobba med. I detta fall så står jag på en som kallas bilder till Lightroom-handledning. Här ligger ju massa som jag tänker göra eller har gjort till er redan. Och för att få lite ordning i det så tänkte jag visa er hur man kan skapa och göra detta. Men vi börjar titta med på de jag har uppe här. Här ligger massa bilder. De finns i den här mappen. Man kan fälla ihop mappen. Och man kan öppna upp mappen. Och det är just de här bilderna som ligger där, för jag har samlat dem där. Men då kan man ju titta på vad mer finns i det här fönstret. Jo, jag har varit och tryckt på alla de här. Kommer ni ihåg det? Man kunde fälla in det man inte behövde använda. Den ska vi inte använda oss av, alltså fäller jag in den. Den är här, triangeln till höger. Håller man bara över den så går den upp, men går jag därifrån går den bort. Men vill jag ha den kvar så trycker jag där igen. Men vi har ingen användning för den nu heller, så vi trycker bort den. Samma sak är det här nere på den här lilla triangeln. Hålla så kan man se en tidslinje och lite andra grejer här uppe. Eller så trycker man på den så blir den permanent. Så vi har rytt för att vi vill bara koncentrera oss på den här mappen just nu. Och se om man kan sortera och göra andra grejer. Ja, då tittar vi här. Ja, några av dem har ett frågetecken här. Eller förlåt, ett utropstecken. Om jag trycker på den. Då kommer den upp, det händer ingenting. Men om jag högerklickar och vill exportera ut den. Tar exportera rätt ut. Till skrivbordet, bara öppna. Vissa exportåtgärder åtfördes inte, för originalet finns inte. Man kan jobba lite med den och kan titta på den, men originalet finns inte. Icke, så kommer vi tillbaka till grid. Och det betyder att den här, den ligger på en extern hårddisk. Och den externa hårddisken är inte inkopplad. Därför är det ett utropstecken. Den här ligger också, det är en massa liljor. Vi har pratat om liljor i ett program. Och jag har gjort ett litet bildspel om liljor. Det kan hitta på min YouTube-kanal. Allt kan grönska. Och så leta dagliljor eller liljor bildspel. De här har man gjort en smart preview av. Och då kan man jobba i den fast inte den hårddisken är inkopplad. För den här har använts i ett annat sammanhang. De andra är som vanligt. Ni känner igen dem. Stjärnmarkeringar. Bilder jag tycker är speciella. Eller jag vill jobba med eller göra någonting. Har fått fler stjärnor. Har de bara fått en stjärna så att jag ska gå vidare. Här är när man tittar på bakgrunden. Ska vara i sol eller skugga. Här finns fler liljor. Vi har jobbat lite längre ner här, varit i London. Det här är en bild som vi kallar lite grann high-key. Att man har mycket mer ljus i bilden än man har mörkt. Jag ska demonstrera det i ett avsnitt framöver och jobba med helt vit bakgrund. Motsatsen till det är ju någon vi har längst ner här. När ni ser, vi har en mycket mörkare bakgrund. Nu är inte den är extremt mörk. Men det är början på en low-key bild. Vi också gör ett avsnitt av längre fram. Och jobba med helt svart bakgrund. Ja, så det här var lite rörigt. Vi ska försöka titta på alla de blommorna. Eller alla de här bilderna. Så då har jag delat in dem i olika mappar här. Vi kan ta som exempel. Vi tittar ju på blombas bakgrund. Vad är den blombasen vi tittade på? Man kan då gå ner och göra bilderna större genom att dra här till höger här nere. Och se alla på en gång eller se några. Och det kan jag ju ta redan nu eftersom ni är här. Den här bilden, det är matta som bakgrund. Tog vi undan mattan och fick den. Ja, det blir fortfarande inte helt perfekt. Men för att göra det så enkelt som möjligt så valde jag sen att göra en kvadratisk bild. Hugga av den gula tegelstenen och jobba med den bilden. Så bara genom att ändra bakgrunden, ta bort mattan och ha klinkers istället, så fick jag en annan bild. Det var det jag ville säga med de här bilderna. Nu har jag använt den här. Då vill jag inte ha den. Ja, vi kan börja med att plocka bort grejer och sortera innan vi lägger till nya. Blomstervas, ställer mig på den, högerklicka och där står helt enkelt ta bort.
Vill du ta bort sen? Ja, jag vill ta bort den för nu har jag visat det jag ville med den bilden. Eller den mappen. Då tar vi bort dem. Och då hamnar den där den har varit, de bilderna. Vi går tillbaks till bilder. Insamlade här, för det är där vi är idag. Vi gör dem lite mindre. Här nere till höger. Vi kan se många samtidigt. Då finns inte den med längre. Då har man inte tagit bort bilderna. Man har bara tagit bort den här samlingen. Nu har jag många här och de här skapade jag under hösten. Då vill jag samla ihop dem under hösten. Så då går jag upp i huvudinsamlingen. Högerklicka. Skapa samlingsuppsättning. Så skriver jag, vilka den är, skriver jag hösten 2016. Jag vill samla ihop dem för att de ska finnas på ett ställe. Och den ska ligga i den här. Skapa samling. Då hamnar de här precis under. Och i den nu ser jag att här ligger ingen när man trycker på den. Men alltså den våren har redan hunnit skapa 3 stycken. Då väljer vi att markera den. Och så håller jag ner skifttangenten. Går ner. Och så flyttar jag alla dem in till hösten 2016. Kan vi ställa oss i den mappen. Då ligger alla dem. Då kan vi stänga hösten 2016. Titta. Det blir här mycket, mycket mindre att jobba med som har med Lightroom handledning att göra. Då kan jag öppna den om jag vill komma åt någonting som jag gjorde under hösten. Eller något mer jag vill säga om de bilderna. Det jag har börjat skapa här. Det är våren. Jag skapade ytterligare som heter våren 2016. Och där har jag lagt. Då står jag här. Skapa samling bara. Då vill jag inte ha den under själva den här mappen. Utan jag vill ha den i den som heter våren 2017. Då tittar jag på den här knappen här. Våren 2017. Och så vill jag inte bara kalla den samling, jag kan kalla den Afrika porträtt. För jag vet att jag har bilder jag vill visa er som har Afrika porträtt. Om vi bara lämnar den sen, så kunde ni se att den var markerad här nere med ljus bakgrund. Då kommer den att hamna där i den om man hade stått redan markerad på den. Titta! Men den ligger fortfarande kvar i huvudgrejerna och i ditt huvudbibliotek. Så den bilden du står på när du skapar en mapp hamnar där i. Kan vi gå och titta på den här. Det här är ju inget porträtt. Vi kan göra den större så ni ser. Jag vet ju vad det är. Det är ju en duva. Ja, om man vill porträttera djur så är det okej. Men annars var det ju människor jag hade tänkt ha i den här mappen. Men den kan få ligga kvar där. Eller så kan man bara gå in och klicka på den. Markera den. Och så delete-knappen. Och då försvinner den från mappen, inte från dina foto, inte original, utan bara från de här samlingsmapparna försvinner de. Så där har man, man kan titta på samlingar, man kan också sätta plus här uppe och lägga den redan var man vill och kalla något. Jag hade ju redan en skapad som hette bilder till Lightroom-handledningarna. Jag hade en som hette våren för jag hade börjat fundera på vad jag ville visa er. Och så hade jag en massa gamla, någon vi redan tog bort. Genom att högerklicka och trycka högerklicka så kunde man ta bort. Eller så kunde man bara flytta dem och lägga i den mappen. Så får jag lite ordning på det jag vill och lättare hitta det jag ska göra. Så tack för att ni tittade. Det här handlade bara om samlingar denna gången. Ja, jag ska passa på, tror jag ni ändå har det på samlingar. Om vi går på den, jag har en annan mapp som heter Afrika. Så har jag kallat video här nere. Då har jag också gjort samma sak här. Jag har lagt alla de jag vill i en mapp med video. Det är videosnuttar jag har. Vi kan göra dem mindre så vi kan se att oj, det gick jag för långt ner. Men där har jag massa videos här. Och de i sin tur har jag delat in i elefanter. Och den har jag redan hunnit lägga ut på YouTube. Så där finns en elefantvideo. Tillbaks till att allt kan grundska den kanalen ni är på. Men då har jag gjort en video om elefanter. Flyttat in och lagt i den ordning jag vill. För här kan man flytta runt i denne. Ja, är den elefanten, den här stora elefanten vill jag ha här nere. Nej, den passar inte riktigt. Jag vill ha den här uppe. Så då kan man flytta runt i den ordningen man vill. Och det jag sen gjorde. Trycker upp den här. Kan man redigera varje enskild bild precis som vanligt. Trycker ner den här också. Det vi började med. Så kan man gå över i framkallningsmode. Och så kan man då göra ju. Framkalla bilder så som jag gjort. Man kan också gå över till bildspel. Trycker jag på bildspel. Nu har jag ju redan gjort denne som ett bildspel.
Så den är sparad som ett bildspel. Annars finns det en knapp här uppe som heter spara som bildspel. Och så gör man det. Och då kan man ha kvar den i en av mapparna i biblioteket. Så man kan jobba med att göra färdiga bildspel här ute. Eller man kan jobba med, som jag, mina handledningar här nere. Eller andra grejer man vill göra. Alla bilder ligger kvar i originalet. Här ute hos dig på din hårddisk. Eller då externa hårddiskar om du har det. Det här är hårddisken på min laptop. Det här är hårddisken, extern hårddisk som jag kopplar in för att få plats med alla mina bilder. Så att tillbaks till den här mappen, och det är detta vi ska jobba med fram till under våren. Och framförallt det jag har redan kallat Afrikas porträtt, som inte finns några high-key. Ja, nu var den där duven igen. Det var ju för att jag stod på den när jag skapade bilderna. High-key, low-key, och så ska vi lära oss att göra sepia bilder. Har du förslag, hör av dig, så ska vi försöka läsa det också. Tack för att du tittar, och glöm inte att subscriba. Hej då!